Ja. Nej, det går bra. Men nej, jag tar den själv. Han är rätt stor. Nej, han är rätt stor. Nej då. Oj, oj, oj. Jag måste ge sig fan på att han ska klara det här själv. Självklart. Det är det här som är roligt med flygfiske. Det blir som drillning. Ja. Ja, så stor är den nog inte. Jag kan nog ta och slå det.